mellanvikt, 75 kilo. Och här får vi se en av Kubas populäraste boxare, Espinosa. Mot en bra amerikan. Fina meriter har han i varje fall, Williams. André Espinosa. Mellanvikt alltså. Två kraftiga killar som ser ut att gå en klass högre i lättungvikt någonstans. Men de väger alltså 75 kilo. Och här är första ronden. En kuban som går med högen före. Och är känd för sina snabba, tunga vänsterkrokar. Kommer en vänsterkrok och amerikanen kastas tillbaka mot repen och det blir en stående räkning här till 8. Williams ser lite förskräckt ut, men fit for fight. Espinosa går väldigt högt med höger arm. Skyddar sig och sticker ut den ibland. Och väntar på en öppning för att ladda med vänster. Man riktigt ser hur hela tiden går ladda med vänster. Och där kommer den på hakspetsen och Williams går i däck. Och där är han utslagen. Men tydligen vid full sans. Men han har ingen möjlighet att komma upp och får heller inte komma upp för tävlingsläkaren. Vi ser den vänsterkroken igen. Det är en ren träff. Den går in där. Ännu en knockout. Som vi ser ännu en gång där. Och det är en ny seger för Kuba och 2-0.